Ja, jag håller ju på med forskning för att det är spännande och det är intressant. Det händer nya saker hela tiden och ja, det är allmänt stimulerande. Man får resa lite grann ibland och det är också kreativt för att det är ju så att man måste komma på vad man ska forska om och då får man ju sitta och fundera och prata med andra och komma fram till att det här är en frågeställning som är spännande. Det ska vi titta på. Jag heter Anders Glynn och är nybliven professor i toxikologi med inriktning livsmedel. Ja, min forskning går ut på att försöka ta reda på om kemikalier i mat och dricksvatten kan vara en hälsorisk för befolkningen i Sverige. Och det vi gör helt enkelt är att vi tar prover på olika befolkningsgrupper, hår, urin, mjölk, modersmjölk, blod. Och så mäter vi kemikalierna och sen så ser vi om vi kan hitta samband med hälsomarkörer, till exempel kolesterolnivåer eller nivåer av sköldkörtelhormoner, eller om det är nyblivna mammor så tittar vi om det finns samband med födelsevikt för att ta reda på om de här ämnena påverkar kroppen. Ja, jag gillar ju att åka skridskor och åka skidor på vintern, gå på bandy eftersom jag är från Ljusdal. På sommaren så gillar jag att vara ute i naturen, plocka svamp. Mycket uteaktiviteter, definitivt. Ja, målet med vår forskning det är ju att försöka ta reda på om de nivåer av kemikalier som befolkningen utsätts för, om det kan vara en hälsorisk. Och om vi då ser nivåer som är lite tveksamma, så kan man vidta åtgärder då. Sätta gränsvärden, förbjuda kemikalier. Den typen av åtgärder. Och målet är att vi ska ha ett samhälle där de kemikalier som vi verkligen behöver inte har de egenskaper som kan göra att de påverkar folks hälsa.